ska gå in i sovsalen. Och jag tror inte att jag kommer komma längre, för jag har inga skor på mig. Så, men vi låter alla dem gå in och blåsa där, så springer jag in och plockar på mig skor. Jag ska berätta lite vad det är som gäller. Det är nämligen så här att jag var lite trött och jag har precis vaknat. Och jag kände att nu vill Floopy leka. Så jag tog tag i en mick och sa att vi ska väcka dem som ligger i sovsalen. Jag menar, klockan är då 12. Så det är det som står på menyn. De är på väg in där och de här kan göra väsen av sig. Jag ska säga, så som sagt, jag har egentligen satt igång det här Raida Statoil DH-ledet. Som många vet vad det är. Fast det här är Lambit godmorgon-ledet. Från och med nu. Som sagt, jag hade inte velat ligga och sova nu. Kan jag säga. Det hade varit väldigt tråkigt att bli väckt på det här sättet. Men det är kul för de andra. Ja. Vi närmar oss mobben här nu. Som är sugna på att väcka sina kompisar. Sen är det lite bra för deltagarna också får lite färskt syre. Vi ska se här. Vi ska gå här. Om vi tar det. Vi är lite tysta här. Det är ju faktiskt folk som sover. Så. Lambit, wake on lan ledet 2013. Vakna, vakna. Ja. God morgon Lambit. Hopp, ni har precis ni har precis råkat ut för Lambit-ledet. Dags att vakna. 2013. Ni som ska spela CS 5-5. Det är dags att hoppa upp. Det är halvtimme kvar tills den börjar. God morgon, god morgon. Kolla på honom, vad ledsen han ser ut. Oj, vad ledsen han såg ut. Jag vet inte, men... kan se om vi kan få en intervju här. God morgon. Hallå, Olle. Hur kändes det här? Ja, det var lite otrevligt. Var det otrevlig känsla? Ja, då, det var... Fick du lite panik i kroppen, eller? Jo, precis. Ja, men som sagt, det är ju bara som om man vill det, men annars är det ju dags att gå upp. Det är ändå trots allt ett lån. Ja, precis. Det är ett lån. Lite halvförvirrad där. Vi låter honom mojna sig så gott det går. Vi ska se om vi kan få en annan intervju här. Nej, han fick vi inte intervju av. Han var en sån här morgonsur.